Du fyller 40 år. Det här är partiet för att fira att Mr. Boman fyller 40 år. Nu är det dags att börja svira. Visst åren går, men ungdomen består. Det kan tydligt visas, ty det är källan liras. Nintendo, Sega, PC. Mats, du samlar dina spel. Det är du konkar elektronik. Du skruvar, löder, reparerar. För efter alla år är du ju smidig. Arkadspel gör dig inspirerad. Visst åren går, det ger dig gråa hår. Det kan tydligt synas, men runt dig de omringas. Att ta dig olika Mats, du samlar dina spel. Bara det, och annat kan man göra.